Anders, du har spelat någon slags spel till iPad. Ja. Var det kul? Det var jättekul faktiskt. Det heter Antil för övrigt. jättetrevliga utvecklare framförallt. Portekul. Det var faktiskt jättekul. Det är någon slags tävling. Hur gick det i den? Tävling? Jaha. Den som tjänar mest poäng i Antil kan, eller kommer vinna en iPad 2. Men jag är sådär typ 10 000 poäng ifrån, så att... Anders är rätt dålig. Jag är rätt dålig faktiskt. Ja, men det är alltså en till. Finns på iPad. Bara tanka. Om du fick välja, skulle du hellre vara Babsans älskare i 10 år eller dricka 5 liter babianmens? Babsan. 2 liter babianmens. Babsan. Jag skulle ge Babsan gratis. 1 pint babianmens. Babsan. Jag skulle dricka det för att lägga med Babsan. Ulf Elving? Va? Är du Ulf Elving? Nej. Spelar du spel? Ja. Mycket spel? Ja. Och du är en tjej? Ja! Och du är på GameX? Ja! Stämmer. Tack för det! Har du fisin? Alldeles nyss! För det luktar inte hallontårta här. Det är kaffet. I pressrummet. 1 liter babianmens eller Bobby Kotick's rumpa? Babsan.